hög hörna, en central som nickas undan av Berntsson, och så kommer volleyträffen, styrs undan på vem? Boll igen för Olsson. Här har Gudmundsson lyfter över utanför och var nära Gabriel Gudmundsson. Hittar rätt på fram den där till Salif Kamara Jönsson. Amiri. Palander klarar den precis. Liverstam nickar undan. Där kommer vänsterskottet, det är inte så dumt. Från Johan Brandefalk. Bänken alltså, Linus Müller, Roger Thomsson, Linus Fridolf, Magnus Andersson, Fredrik Schrammek, Filip Andersson och Haris Brückic. Mittfältare, ung sådan från U17. Pode. Bra boll mot Håkansson, några fram med tårna, det gör han. Men Lukic räddar. Trelleborgs första. Mera Trelleborg. Kamara Jönsson. Palander. Inlägget från Palander går högt. Ja, det här vill lägga på Håkansson, nickar över. Ja, det här studsar lite jobbigt för honom. Spelare där då, en skymd Rutveter. Bode. Sticker ju Brandefalk här. Han har tagit den långa, långa vägen från egen planhalva, Johan Brandefalk. Och spelar riktigt, riktigt fyndigt. Finurligt mot Marcus Bode. Här då öppnar sig en gata för Gabriel Gudmundsson. Gudmundsson, och så borde det vara en frispark här. Här är på den bollen, han tar bollen först. Palander klackar. Amiri. Hittar han på, ja det är bra, det är ingen offside här på Kamara Jönsson. Kamara Jönsson in mot Pode. Och så slås den rund. Hörde i pausen också tidigare. Ganska nöjd ändå med första halvleken, framförallt första kvarten. Gabriel Gudmundsson hade det där fina läget, alltså sköt utanför, en lobbade utanför. Här går det ju oerhört snabbt. Spelar den där bollen i mitten, här blir det lägen då för Halmstad, och Olsson skjuter i mål! Fredrik Olsson! Ja, det är snabbt spel. Men länge. Allsvenskan några år senare här är Westerberg, ska han dra till. Han drar iväg ett skott som skapar bekymmer för Fredrik Persson i målet. Av Olsson. Snor den där bollen, bollen når fram. Nu kommer det jätteläge igen för Fredrik Olsson. Som får iväg det där och det är mål, det är 2-0. Ja, det är inte med mycket. Rutveter kommer loss, Rutveter. Och så fram med tån, Olsson är där, men framförallt Fredrik Per. Och bollen har varit här i stort sett hela den andra halvleken på den här sidan. Passningen in mot Olsson. Olsson skjuter. Lukic räddar. Nej, förlåt. Persson räddar. Mittbacken Berntsson. Alexander Berntsson. Ivar Pekalski går för skott. Ja då. Pekalski. Tungt skott rakt på Persson. Fint klipp idag. Tjusigt gjort. Och så skottet. Det är tungt och bra räddning. Riktigt bra räddning av Lukic. Persson löser det där. Även Freddy Brorsson och Kaskal Heira på skadelistan. Brorsson har spelat ganska mycket här. Olsson får bollen och så passar han till det. Tveter. Tveter skjuter. Olsson på returen når inte fram därför den har Persson. Kamara Jönsson tittar en, två bara framåt. En av dem är Roger Thomsson, kanadensare. Tar med sig bollen riktigt bra här Thomsson. Kommer han i läge? Ja, kommer viker ut åt vänster och skjuter. Och bra räddning av Lukic. Returen ut till Thomsson. Här är läge för Kamara Jönsson skjuter. Lukic räddar. Han har gjort en tre riktigt. Olsson. Kommer en skott till slut här nu då. Inlirkad boll och så räddningen kommer. Sticker Olsson i mitten. Ser Haksabanovic det. Olsson sticker i mitten nu. Kommer en skott från Haksabanovic. Bädda för en retur. Ja, det gör det ju också. Det blev den.
Kramek, bra passning mot Marcus Pode. Går på skott, ja, skjuter in den där i mitten och den studsar på livet.